tänkte på det här med alla dina sena kvällar hela tiden och att du aldrig kommer hem. Ja, just det. Ja, nej men det blir ganska sena, sena kvällar på jobbet. Mm, jag tycker att det blir det typ varje dag. Ja, men jag är mitt uppe i ett stort projekt så du måste ju kunna förstå. Ja, fast det är inte bara jobb, det är så här middagar efter jobbet, att du inte kan komma hem för att du hänger med dina vänner eller vad det nu är. Ja, men man måste kunna prioritera sin vänskap eller liksom... Ja, fast kanske inte du prioritera kan... vänner över sin flickvän. Vet du vad? Du kan ta dina jävla rosor för jag är så jävla trött. Vad vill du ha för färg då? En blå, eller en röd. Du får bestämma dig. Hej! Hej! Hej. Ja. Vad vill du ha för färg nu då? En blå. Ja, ge honom en blå. Ja. Pappa. Ska jag inte ha två då? Tackar, tackar. Tackar. Ha det bra. Hej då. Hej då. Nu går vi hem. Kom, kom.